sång om vårat fackförbund. God morra, Bayron ska bära fram en hälsning. Är ni med mig? Ja! Är ni med mig, frågar jag? Ja! Ja, så ska ropen skalla bland arbetets söner. Dags för dagens telefonsamtal. Jag slår ett nummer på MoFo. Får vi se var vi hamnar någonstans. Jag har ju alltid haft... Och vem är du nu då? Jag är Hans Rosenfeldt. Jag är programledare för Folktoppen. Som vi... Programledare? Ja. Snarare oskledare. Med tanke på den här spretiga kärringfrisyren. Och du, varför har du könsår i ansiktet? Alltså, detta är ett moraliskt och borgerligt förfall som är helt förkast. Har du betalt för att stå här och köta bland en massa folk med en framskärt i nyllet? Ja, alltså, det, ja, fast jag har ju då tycker jag kanske... Ja, hallå, Karas Wahlberg. Nu får 2 minuter att knipa käft där, för jag har fått dem på tråden här, ser du. Hallå där! Vairon i otan! Folktoppen 2006, vem är det jag tjötar med? Ja, Elisabeth Karas Wahlberg här, men vem är... Lisa Maja från Wahlberg, ja. Det är ju västkusten, då är vi nästan hemma, vet du. Välkommen. Va? Är du kvar? Nej, jag är på Lidingö. Vad sa du? På Liseberg, ja. Härligt. Ja, även arbetare måste få roa sig kungligt ibland. Okej, är du beredd på att höra frågan, eller? Alltså, jag jobbar inom hovet. Vad sa du? Hovet? Den fjölliga arenan. Alltid jag besökt sedan änglarna gjorde mos av Djurgården där, 97. Men vilket gött mos det blev. Härligt att höra att du rekorderligt kjoltyg som gillar att sparka böll. Jag tror bandmedia drar ihop sig till ett redigt arbetarbröllop i Angered på 1 maj. Men först, Tina Kajsa, så ska du svara på en fråga här. Så kan du vinna en hink med flytspackel att lägga i den lilla brudkistan. Okej, okay. Vad är det för skillnad på en direktör och en champagnevisp? Jag förstår inte vad det här är för någonting. Varför ska jag svara på frågor? Vad fan är det med? Har du fått sockvadd gör den här på Liseberg? Vad är det för skillnad på en direktör och en champagnevisp, sa jag? Jag tycker det här låter som ett skämt. Ja, båda låter som ett skämt i och för sig. Men rätta svaret är champagnevispen gör mer samhällsnytta. Inte för att jag själv dricker någon sossepommack. Nej, jag föredrar att dricka sörpla byxvarm elefantöl direkt ur naveln med ett litet sugrör. Jag har gärna stor navel, vet du. Jag har nämligen varit fanbärare i fackföreningen i 30 år. Det är härligt, va? Nej, jag tror jag föredrar champagne. Hör du, Stina Kajsa! Nu ska du inte ge dig ut på någon klassresa du inte behärskar, ser du. Du har inte åkt på någon överklassinfektion nu när du har torkat dig jagårsröret med Svensk Damtidning. Nästa steg är att du börjar fira konungens födelsedag och då kan du glömma att du får ärva min vinkelslip. Bröllopet är inställt, det blir nada. Hör du? Jag går ut i strejk. Ja, jag har alltid firat hans majestät konungens födelsedag.